Fan, jag har bärs överallt alltså. Jag har bärs överallt. Ja, lite. Vad fan är ni ifrån? Jag har aldrig sett det någonstans. Fan, jag har blod i ögat. Jag har blod på kinden. Jag har blod i ögat. Fan. Jag ser ingenting. Jag har blod på kinden. Jag är blind. Jag ser alla barn. Ska vi kutta handlederna och bloda ner folk? Jag vet inte vad det är. Ja, det här. Fan, är Jörgen någonstans? Nej, det är det. Han drog. Fan, Alex, är du full eller? Ja, det är bra. Kör då! Nej, nej. Är det jävla nyktigt? Nej, jag tappar inte hornet. Då är jag inte full. Då är det lugnt alltså.